vecka. Du kanske känner igen mig, eller jag hoppas att du känner igen mig. Det är jag, Fredrik, från grannhuset, eller grannhuset. Jag funderar på bästa sättet att tala om att jag gillar dig. Och därför fick jag idén att göra en liten presentationsfilm om mig. Och till med hjälp av min kompis Roger. Säg hej, Roger. Ja. Så kameran kommer vara dina ögon, och gillar du det du ser så är det ju bara att du kommer över. Ja. Jag tycker om att göra det lite mysigt och romantiskt sådär. Kommer du redan? Och jag som inte har hunnit ställa klart. Varsågod, nybakare. Ja, vi kanske ska se oss omkring lite. Vi hann inte med den sista liten visning. Ja, här har vi lite spel och så. Tycker om att spela en del, inte bara NES. Men jag har såklart andra intressen också. Jag är till exempel en stor djurvän, speciellt hundar. Annars så brukar jag umgås med min bästa vän Roger och hans flickvän Karo. Ja, jag är tredje hjulet där än så länge. Eller ja, nu är jag, är det nu. Eller ja, kanske. Får se hur det blir med det. Tyckte du verkligen blev bra i filmen? Ja. Det känns inte som jag var mig själv. Ni har väl redan träffats? Så hon vet väl redan hur det är? Jo, det är ju fast. Ja. Snälla, hjälpa mig upp. Ja, okej. Kom igen. Så. Oj. Aj. Akta försiktigt. Du kanske har stukat den. Oj. Aj. Jaha, du bor här. Jag bor... där borta. Ja, vad är det man säger? Världen är bra liten. Vad letar du efter? Nycklarna. Ja. Fan. Jag hade dem ju nyss. Hur ska jag nu sova? Ja, jag hoppas det ska gå bra att sova här.
Annars så kan vi byta. Det blir jättebra. Jag ringer mamma imorgon så hon har min reservnyckel. Okej, ja. Godnatt då. Åh! Du har ett näs. Ja. Jag hade också sett när jag var liten. Jag älskade det här spelet. Vad heter det? Blue Shadow. Hör du det? Ja, det var jag. Kan vi inte spela lite då? Jo, men det kan vi göra. Absolut. Har du varit på maskerad eller? Men det här är helt klart kvällens höjdpunkt. Vadå då? Jag visste inte att Tord, mitt ex, skulle vara på maskeraden. Skitsamma, det är en lång historia. Som slutade med att det aset tog min hund när vi flyttade isär. Ska vi ge oss, eller? Ja, jo, det kan vi göra. Du är i alla fall min hjälte ikväll. Vad skulle jag ha gjort utan dig? Jag har inte kunnat sluta tänka på henne sen dess. Det var något magiskt som hände när hon var här. Det kändes så tomt. När hon försvann nästa morgon. Magiskt, säger du? Det var på morgonen då? Ja. Hon spydde lite på min toa och sen gick hon. Det var någon som hade hittat hennes nycklar. Så. Magiskt. Kan du inte bara gå till henne då? Istället för att sitta här och vänta. Det kanske är dags att kalla in experthjälp. Va? Karro! Ja, du kanske ska se. Och du undrar varför hon inte har kommit över. Ja, här har vi lite spel och så. Tycker jag om att spela en del, inte bara. Alltså, Fredrik. Ingen kvinna kommer känna sig smickrad över att få den här videon. Karo, försök att vara lite mer konstruktiv nu. Hur skulle du gjort? Men, vad som helst är ju bättre än det här. När du ringde så trodde jag inte att det var så här illa. Karo sa förresten att hon visste vem Rebecca Sex är. Tord, ja. Ja. Röda flaggan kallar de honom. Livsfarlig är väl. En sån där som gillar att lösa problem med våld. Tänk om hon tror att jag är likadan. Låt mig formulera det så här. Vill du ha Rebecca? Varför sitter du här då? Varför fan, du får ju ta tag i det här. Eller ska du sitta här hela livet? Och säga att videon var ett skämt, så har du i alla fall en chans. Fredrik. Hej. Förlåt att jag inte hört av mig. Jag tänkte bara säga att den här filmen, det var ju ett skämt. Alltså, inte själva budskapet då, men alltså... Vill du komma in?
Fredrik. Jag tycker att du verkar vara en bra kille och så. Men det är väldigt komplicerat i mitt liv just nu. Många blandade känslor att ta itu med. Men vi kanske kan satsa på att vara vänner så länge. Halv nio börjar den. Nej, jag vet inte om jag känner för bio ikväll. Du kan inte missa First Ninja 3, fattar du väl? Du behöver väl ändå lite andra saker att tänka på, eller? Ja, ja. Jag kommer väl då. Kung. Mm. Ja, hej då. Vi ses. Titta, där är hon ju. Med Tord. Vad fan menar du? Jag vill att du går hem nu. Ja, då ska du fan i mig följa med. Jävligt. Släpp mig! Du har ju bara mig, eller hur? Vadå, jag har bara dig? Jag vill... Det är så här du vill ha det. Är det så här du vill ha det? Ja, men jag vet inte. Jag vill att du går hem. Det, vad fan vet du då? Ja, men... Det är väl jag som bestämmer. Men det spelar väl för fan ingen roll. Du vet ju vad du missar, eller hur? Vad har du att komma hem till? Va? Kan du svara på det? Nej, det kan jag inte. Nej, men tänk lite då. Tänk då för fan. Ja, vem fan är det här då? Va? Rebecka vill ha tillbaka sin hund. Hm.
Vad fint du har gjort. Tack. Ska vi åka till Roger och Karin?